Thank you.
Come with him, Lucas! Six! Yeah.
in and out. Look for work. Look for work. Keep working, it breaks down. Go and look for work. Tackle.
step up, you. Then he'll ball spring a snap from up. Up you go, guys. Come on, come on. That's it. Bravo! Come on, boys. See, those legs have still got a bit of pace in them. Felix and Felix. Good job. Happy wrist. Felix! Now you pass when you're setting for defence. Now attack, so you don't have to run quite as far. Scan, you're in the middle. Så länge det inte är farliga bollar. Nej, alltså, vi har inget. Alltså, regeln är ju att de får inte farliga. Nej. Så då man ska kolla att de inte är skarpa och vassa. Jo, du! Så det ska inte vara något som är vassa. Och det gäller ju oavsett om det är mina. Det var så mycket sådana. Press! Press! Aluminiumdobbarna är inte bara en plats. Come on boys, up at them! Up at them! Don't wait to be attacked! Tackle, come on! Tackle! Rip it to scanner, rip it! Det vi har gjort istället, det är att vi undviker att alltså när han vrillar sig, det är tungare och också. Så yourselves out boys, go quickly! Mer tre spelare, fyra spelare. Go with Marcus, go with Marcus, Scanner! Så det är det. Alla kommer in! Det finns egen. Allihopa, Tilda! Adda! Alla in! Hold press, you must shout it! Jag tänkte på det där också, ute i här. Jag tänkte på Adel. Just nu är det fortfarande så att det man efter det får man bra. Vi försöker ju mer och mer att man ska spela. Go with it! Förut har det varit så att alla ska få spela. Det är därför vi har det här idag. Det är ju för att alla ska få spela oavsett ålder. Därför att du kan alltid, det finns ju alltid lag här att spela med. Så sen till slut framförallt när de börjar bli fel. Ska vi be Charlie, du ska ta! Hop on then. Tackle hard. Bring Fram up top zone and then hop ball. So we call him a warrior. He's a war guy. He's a war guy. He's a war guy. Om jag kommer in i en tackling.
så. Så vänder jag mig om, då kommer någon. Kommer du ihåg den? Marcus, Herman Jarl! Oops! Ja. As far as linien up, Tyler, let's do it, linien. As far as. Good tackle, Albert. Nu för you. Okej, alla kommer ut i ring. Kom in alla. Come on, a line outside. We're not footballers, so you have to.
sa att du skulle börja. Kamera! Ja! 77!